Hej, kompisar. Välkomna tillbaka till lilla YouTube-kanalen. Idag ska vi testa en väldans massa nytt smink. Jag kände bara, vad ska vi hitta på? Och sen kom jag på att jag har jättemycket nytt jag fått som jag inte testat. Och en av mina favoritvideos på Maggans kanal är hennes testa nytt smink-videos. Så det ska vi göra idag. Så vi har massa roliga ögonnyheter från Barry M, typ lite crayons. Jättemycket nytt kul från Gloss Gods. Lumina har släppt någon ny multistick. Och sist men inte minst ska vi testa Hourglass nya nysläppta foundation. Without any further ado, let's jump in. Jag tänker att vi ska börja med ögon idag för att vi ska använda lite glitter, och då tänker jag att har vi fallout så vill vi ju undvika det på ansiktet. Anyways, vi börjar med nya Dazzle and Define Metallic Crayons från Barry M. Och den här kommer att ha i två olika färger. Den här har Silver, Truffle och Gold. Och den här har Orchid, Flower, White och Galactic Teal. Jag älskar ju Barry M förresten. Det är verkligen ett märke som jag känner att tillräckligt många inte pratar om. Men det här är då deras sticks. Och jag tänker att det här är the palette som vi vill gå med idag. Så de här är lite mer silver, guld, brons, skimriga. Sparar vi till ett annat tillfälle. Jag tänker att vi kan swatcha de här tre snabbt. Det där var den lila då. Sen har vi... Åh, den vita är ju inte vit utan den är rosa skimrande. Och sen the teal. Men gud. Jag vill ha alla de här tre. Hur ska vi göra det här? Jag tänker att vi kör teal på ena ögat, lila på andra ögat. Och sen får vi se hur vi får in den lite ljusare. Vi börjar med den rosa. Jag tänker att jag ska göra någon form av typ vingegrej med den här, fast att den är utblandad. Ja, skitsamma, ni får bara se. Så vi ska ta en borste som vi kan lite blanda ut med. Det här är typ en snedställd historia från Flair 210 Detailed Concealer Brush. Alltså jag har alla mina borstar här, de behöver verkligen tvättas. Store my freaking life. Jag kommer inte använda någon primer för att det här kommer lite funka som primer, sen kommer vi lägga glitter på och då kommer vi lite sätta den. Men jag tänker att jag kör bara all in. Ser ni någonting? Och sen så lyfter vi lite här ute. Fan, jag trodde att den skulle vara mer pigmenterad än vad den var. Vi kanske faktiskt kommer behöva ha en ögonskugga på. Men jag tror inte jag har ögonskuggor för oss att testa. Någonting i den här stilen kanske. Om ni har någon som sitter och käkar på någonting så är det Hank. Du äter på ben. Hoppas jag, och inte att det är någonting jag äger som jag vill ha helt. Alltså den var fin, jättefin, men jag hade gärna velat ha lite mer pigmentation. Men skitsamma. Vi tar borsten och sen så blandar vi ut toppen lite här. Vad tycker ni om det här? Jag känner mig faktiskt väldigt nöjd. Kör vi den här då. Kör exakt samma form, fast på andra ögat. Ja, den här var ju faktiskt lite mer pigmenterad. Eller liksom, jag var inte mer pigmenterad. Det är exakt samma formula förmodligen. Men den, just den här färgen poppade lite mer. Hur håller jag i allting egentligen? Alltså jag måste säga att den här lilla formen på den här grejen var otroligt lätt att jobba med. Jag gillar liksom formatet på produkten. Okej, vet ni, jag gillar det här formatet jättemycket. De är väldigt lätt att jobba med, lätt att blanda ut. Men jag tror att de är ämnade att använda som en bas. Eller att man typ blandar ut dem väldigt mycket. För att jag känner att de är väldigt krämiga och de torkar liksom inte ner. Så de är nog inte gjorda för att användas på det här sättet liksom. Antingen man ska blanda ut dem eller att man ska lägga någonting på dem, vad man vill ha det så här pigmenterat. Gloss Gods släppte ju en kollektion med
Vanity Vain, jag tror det. Och då fick man två paletter. De ser ut så här. Jättefin. Och så här. Också jättefin. Men de matchar inte riktigt. Vad ska man säga? The color palette I've got going on. Så vi ska kolla på de andra produkterna, för de har släppt lite annat också. De släppte också loose glitters i olika färger. Så här. Och jag tänker ju att just de här två färgerna kan vara väldigt fina på de här. De är ljusare, de kommer ljusa upp och de kommer lägga på lite glitter. Så jag tänker vi testar dem. Okej, låt oss testa. Det här är alltså Multicolor Loose Pigment i färgen Stormy. Tiny Generous Kid. Oof, det var inte lite. Och sen så trycker jag liksom på borsten. Så, och sen absolut att man gör så här, annars får man glitter överallt. Nu kanske jag borstade bort allt. Oj. Det här var minsann vackert, hörni. Fint, fint, fint. Det var faktiskt exakt det här jag föreställde mig. Nu gick jag in utan att slå av. Ursäkta mig. Ja. Men vad bra att man ska gå på hundpromenad med tre andra vuxna människor efter det här som kommer tycka att man ser spritt språngande. Jag följer formen liksom. Det är min plan. Alltså man ser alltid lite galen ut när man har en massa ögonskugga och sen inget annat på. Men det här är väldigt nöjd med. Vi kör andra sidan också. Så då kör vi alltså Cloud Chaser på andra ögat. Och så tror jag bara att jag tar andra sidan av borsten. Alltså, livrädd att tappa det här glittret. Håller andan, hörni. Vet ni, jag ska göra lite mer ögonskugga på underlocket, men det kommer jag göra efter att jag har gjort klart basen. Så för nu så pausar vi ögonen. Men jag är otroligt imponerad av de här lösglittrarna. De var väldigt, väldigt, väldigt fina. Så låt oss köra lite bas. Vi ska ju testa Hourglass nya foundation. Men jag tänker att vi ska testa lite primer först också. För jag glittrar över hela händerna. Nu önskar jag att jag hade en sån här proffsig station som Maggan var. Där hon har typ bomullspads, micellärvatten, allt vad det är. Anyways, det här är Vanish Airbrush Primer från Hourglass. Den är inte ny, men jag har haft den i min låda ganska länge och inte testat den. Jag tror att det här är en sån här, ni vet, lite silikonig, ja men typ så pore primer. Vi kan ju faktiskt läsa baksidan, nej det kan man inte, förstå ingenting där. Så jag tänker att jag kör den kanske mest, jag har ju hudvård och så på mig, uppenbarligen. Jag tänker att jag kör den mest i typ T-zonen där jag har lite förstorade porer. Det ser lite nermattat ut faktiskt. Okej, nu så hörni, vill jag köra den nya Hourglass Foundation. Och det här är ett PR-prov, fick hem den igår. Jag väntade faktiskt på att spela in den här videon för att jag ville. Och vänta. Mycket jobb hörni. Veil Hydrating Skin Tint. Det var faktiskt inte en foundation, det är en skin tint. Och om man öppnar den här då, så har vi tre olika färger. På insidan står det: An innovative skin tint that instantly hydrates and plumps skin for an effortless dewy glow, providing a sheer veil of coverage for comfortable all day wear. Okej. Kommer i 18 färger och vi har fått en liten borste med. Ja, den här är ju en sån här riktigt tjock borste, så då kommer vi få ganska mycket täckning. Eller så maximera täckningen av den här. Jag kommer applicera med borsten på ena sidan av ansiktet och sen kommer jag applicera med
en blöt svamp på andra sidan av ansiktet, så kan vi se hur det ser bäst ut. Men jag ska bara testa ut de här shadesen lite för att se vilken jag tror att jag är. Det här är min färg. Nummer 9, den kör vi på. Då tänker jag att jag bara kör på lite här då. Något sånt. Himla fin packning faktiskt. Så. Nu ska vi se här. Vi kan lika gärna göra hela hakan här. Det var nog en bra color match i alla fall. Ser ut som. Kan vi ta halva näsan där. Okej. Okay. So far. So good. Den ser väldigt fin ut. Väldigt typ hudliknande. Inte liksom jätteglowy och inte, absolut inte matt, utan mer att det glowiga hållet, men inte liksom glow glow. Ta lite här också. Jag ska blanda ut resten av ansiktet med en blöt svamp. Det här är min LH Cosmetics svamp. Alltså, ni ser att jag har en del liksom textur här. Nedre liksom hakpartiet, kindpartiet, men det ser ju väldigt, väldigt bra ut. Alltså än så länge ser den väldigt, väldigt fin ut. Den ser fin ut runt näsvingarna där jag brukar vara torr. Den ser väldigt fin ut här där jag har en del textur. Primen, jag vet inte, jag kan inte säga så mycket i och med att den är ny och jag har inte testat den med andra baser, men alltså jag gillar skintinten. Jag gillar den väldigt mycket. Mm, ja, nej men absolut godkänd. Ingenting, inget wow kanske, men fin. Okay. Sen har vi en nyhet som typ inte riktigt är nyhet, men jag fick ju hem en del Fenty som jag testade en video. Och då fick jag hem den här concealern, Pro Filter Concealer i 260. Och jag har inte testat den sedan dess. Jag känner inte att jag riktigt fick någon bra bild av vad jag tyckte då. Så jag tänker att vi testar den nu igen. Jag lägger den lite där jag behöver teckning, vilket är, jag antar att ni såg här ute, har jag liksom pigmentering som typ drar ner ögat, så att jag applicerar uppåt och sen här, och sen här lite här också som jag gärna vill täcka. Och sen så låter jag det sitta i någon minut eller två och sen går jag ut med, eller går ut. Gå ut och festa. Sen går jag in med en beauty blender och blandar ut. Jag kommer även försöka täcka lite finnar som jag har. Det här kan faktiskt vara en bra färg för mig också. Jag har inte sett så väldigt fin ut med mig sist. Okej, okay, går in och blandar ut lite då. Alltså concealer är lite svårt, för jag känner att man behöver liksom bära den under dagen för att kunna avgöra hur man känner. Jag får med att jag tyckte att den var ganska fin förra gången. Och jag tycker att den ser ganska fin ut nu också. Som ni ser har jag fortfarande lite liksom shine här. Och jag gillar det, jag gillar att det inte blir helt matt. Helt matt är inte min grey. Den ser jättefin ut. Vi checkar in i slutet av den här videon och ser lite om den har, hur den har lagt sig, liksom hur den har torkat ner. Men än så länge, mycket fin. Nu ska vi se. Jag vet inte om det här är rätt bronzer för den här looken. Men det här är Pixies On The Glow Bronze i Beach Glow. Jag tror att den kanske är, jag får se, vi har ändå en ganska tunn bas på ansiktet på oss. Concealern är ju lite mer täckande. Men jag är lite rädd att den här kanske är en sån här som man ska ha med väldigt, väldigt lite bas. Jag älskar de här rougerna. Jag tjatar om dem hela tiden. Och jag tar ganska mycket av den här för att rougerna är väldigt så här gelig konsistens. Och jag misstänker att den här kommer vara, ja precis, den är inte jättetäckande liksom. Så jag kommer att
försöka blanda ut den här nu med en beauty blender. Så får vi se hur den funkar. Funkar inte det, då får vi ta en borste. En borste. Oj. Hörrni, jag var väldigt skeptisk mot den här. Men... den ser väldigt fin ut. Kanske lite patchy där. Jag kan ta lite till. Det är lite svårt att liksom ibland lägga en krämbronzer på en flytande bas. Jag tycker att den blandade lite patchy här. Det var lite som att den liksom plockade upp basen under att det blev patchy. Vilket var det jag var lite rädd för. Att den skulle liksom... att baserna inte skulle funka så bra, eller att den skulle funka så bra ihop med basen, för att just de här rougerna är lite likadana, man får ganska lite under, för att det är liksom det geliga är nästan så att det plockar upp. Jag vill ha mer. Vi ska se hur långt vi kan gå med den här. Gud, det ser lite sjuk ut. Men mer än så där ska nog inte bli. Alltså den blir väldigt fin. Jag tror bara kanske inte att det är den mest lättjobbade formulan när det kommer till bronzer, om ni förstår vad jag menar. Jag tänker om... för ni ser, jag täckte den här finnen här och nu är den helt tillbaka. Så jag har liksom jobbat så mycket och då har den plockat upp basen under. Men jag tänker att man kanske gör så här. I och med att den inte har så mycket täckning, eller så den är inte så himla opaque, om man ska säga. Så tar vi en sån här borste, drar på. För jag tror att den kanske inte funkar så bra med just beauty blender här, för nu kan man liksom bara stippla på färgen så här. Så behöver man inte blanda ut den så mycket på själva huden. Jag tror kanske det var tricket. Nu så. Jag vet inte riktigt vad jag känner för undertonen av den här, för att den är väl liksom röd. Jag gillar mer av en typ gul underton på bronzer. Den här blev som sagt väldigt röd och då kan den bli lite så här muddy på mig ibland, om ni fattar. Men så det var nog ingen favorit just, tror jag. För att delvis jobbar jag lite fel med den. Den har en formula som kräver lite mer. Och delvis gillar jag inte undertonen. Men jag gillar finishen. Den är väldigt glowy. På ett väldigt naturligt fint sätt. Och det gillar jag. Nu så. Ja! Lumene har släppt två nya multi-glow, natural glow multi-sticks. I det här är färgen soft glow. Och det här är färgen fresh pink. De luktar typ Play-Doh. Skitsamma, jag blir mig inte hur saker och ting doftar. Men jag förstår inte hur det här är ett multistick. Det här är för mig ett rouge. Men det kanske, de kanske menar att det är till läpp och rouge. Just till den här looken så känner jag att vi kanske kör på soft glow. För att vi har så mycket på ögonen och vi kommer ha lite på läppen going on. Så jag tänker att vi kanske inte ska overdo it so much. I och med att vi har haft lite problem med basen idag så funderar jag på om man bara ska ta en ren borste till att börja med. Såna finns inte många av. Här, den här gillar jag. Hiccups Tapered Brush. Den älskar den för rouge. Så tänker jag att man kanske ska dra på den på handen. Oj! Den här kommer inte synas mycket på mig, men den var en väldigt fin färg. Okej, okay. Gillar du ett rouge som inte har så mycket färgåtergivning? Jag kommer nog få köra den här på ansiktet direkt för att annars kommer inte den synas på mig. Den är väldigt vattnig. Kolla det här. Jag gillar inte detta. Jag ska testa den andra färgen bara för att se om den syns mer. Ja, den syns. Vi får nog köra på den här, för annars kommer inte det synas på mig. Gud vad den är
Den känns... Konsistensen är typ som ett Lypsyl. Alltså det här är en typ av produkt som du ska ha om du typ inte gillar rouge. Alltså inte mycket rouge. Men det här, alltså det här är katastrofalt. Jag undrar om det är, jag testar då lite på näsan. Om det hade varit bättre om jag inte hade den här bronsen under. Alltså min bas är inte kul idag. Mm. Men ni ser, vad är det för liksom, den blir så, den är så låg täckning, eller man ska säga, låg färgåtgivning, att den ser liksom patchy ut. Men jag tror att om man inte har mycket bas under, men man vill ha lite rouge bara, men så funkar det nog, men har du mycket bas under så kommer det nog att lyfta basen, tyvärr. Nej. Skin tint var fin, men jag gillade inte bronsen så mycket. Jag gillade inte rouge så mycket. Jag har ingen highlighter idag. Så vi kommer att avsluta ögat och sen... Jag får inte kill my mood too much. Vi kommer avsluta ögat och sen kommer vi göra lite läpp då. Och vet ni, jag tror att vi ska köra liksom... Att vi kör den gröna, eller tealen här. Kanske lite i vattenlinjen också. Oh! Wow! I do be liking that. Och sen... Den här... Oh! Gud vad fint! Den funkar väldigt fint i vattenlinjen, måste jag säga. Inte hur mycket den håller där, men... Eller hur länge den håller, men... Coola tjejer! Nej, men alltså... Hörrni, ögonprodukterna idag... är succé so far. Okej, kör lite mascara. Hoppas att succén med ögonprodukter... Fortsätter. Miley Cosmetics. Miley är ju då ett märke, ett ganska nytt märke, och det är startat av Makeup Stores grundare. Jag har fått lära mig av Maggisen. Jag har inte min ögonbrynsböjare här, så jag måste gå hämta den. Okej, så här har vi borsten. Det är en sån fluffy borste som jag gillar. Ganska så liten, vilket jag gillar också. Jag gillar inte stora borstar. För jag tycker att man kan inte komma in i ögat. Men den är helt ny, så jag kommer liksom försöka ta bort så mycket som möjligt. Sen så testar vi. Den känns liksom väldigt vattnig för att den är ny. Oj. Ser ni ens någonting? Jag är liksom så långt borta från ljuset. Där ser ni lite. Alltså, vi får ju väldigt långa fransar. Jag gillar inte när de liksom separeras för mycket. Men... De blev ju jävligt långa. Bra separation, bra fluff. Sen, mascara är en sån grej, lite som concealer. Det beror lite på hur... Den liksom ter sig under dagen, eller vad man ska säga. Nu ska jag testa andra ögat också. Jo, men den här var... Så här är... Det är så här jag gillar att mitt öga ser ut när jag har mascara på mig. Eller mina fransar. Liksom fluffiga ska de vara, tycker jag. Ja, jag får testa lite hur den sitter under dagen då. Så får jag väl återkomma vad jag tycker om den här. Men än så länge... Så gillar jag verkligen den här faktiskt. Jag gillar att den är ganska liten. En ganska liten mascara.
Okej, hörni, jag har två olika läppprodukter med mig. Jag har de nya Jelly High Shine Lip Vinyls från Barry M. I tre olika färger. Väldigt sådär höstiga. Måste säga. Så. Och sen så har jag en jätteny nyhet från LO Cosmetics. Det är deras Glazed Drip High Shine Lip Gloss för Juicy and Glazed Pout. Jag ska ta ut dem bara. Så ni får se dem. Annars är det ingen idé, vet du. Så. De ser ut så här. Den genomskinliga är inte, jag testade ju bara ett genomskinligt gloss. Men den ser väldigt jävla bra. Den kan inte vara så där stor. Den måste se lite förstorad ut här igen. Oj! Älskar den är så stor. Det var fan, kolla vad satisfying. Oh, nice. Jag blir lite galet här. Men jag vill så himla gärna se hur de här ser ut. Så jag tänker att jag ska dra på lite av den här lite glitter i sig. Det är alla. Alla har lite glitter i sig. Jag vill liksom se hur... Okej. Det är liksom... Vi testar lite av den. Oj! Det här är verkligen en speciell läppprodukt. För att den är ganska tjock. Och man, jag antar att man kan bygga upp den ganska mycket om man vill ha mycket färg. Man kan också hålla den så här om man vill ha lite mindre färg. Gud, jag ser ut som... Alltså med de här ögonen och den här läppen. Så ser ut som någon som har gått crazy på sin Barbie-docka typ. Jag vill testa LHs läppglans över. Det här är färgen Drip. Jag ska dra på lite på handen bara. Så ser den ut. Jättesköna. Jätteskön läppglansformula. Doftar gott också. Doftar väldigt sött, men doftar gott. Okej. Då ska vi se vad vi tycker här. Hur Maggan Gräs lyckas att vara snygg i slutet av de här videorna när hon testar en massa nytt jävla smink för mig är ju faktiskt ett mysterium. Jag ser som sagt ut som någon som har haft lite för kul med sin Barbie som har bara smetat på allt glitter och konstigt de har i sin sminknecessär. Så, vad tycker vi? Primern har jag som sagt inte så mycket att säga om. Jag ser inte jättemycket skillnad. Kanske en sån primer som det ska liksom hålla lite bättre under dagen eller någonting. Veilen från Hourglass, alltså skintinten, jättefin än så länge. Testa gärna ut den mer för att se hur den håller en dag, hur den ter sig under dagen. Bronsen, inte min grej. Jag gillar den mer. Jag gillar den formulan när det kommer till rouge. Men jag gillar inte den formulan när det kommer till bronzer. För att rouge kan man, ska man liksom ha en mer sheer look av. Medans bronzer är viktigt att det blandar fint och jämnt. Jag gillar inte undertonen. Jag tycker den är alldeles för röd på mig. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Hade jag jättegärna haft mer av typ en gul guldig underton för mig så passar bara inte mig antar jag. Och som sagt, formulan är inte riktigt min grej. Multisticken av från Lumene, samma sak där. Alltså är du en tjej som är så här no makeup makeup så kommer du säkert tycka om de här. Men de var lite för vattniga för mig. Jag kunde inte riktigt... Alltså även om jag nu liksom skulle testa och ta lite på min... Nej, den här syns inte på mig. Soft glow är liksom... Är du i min nyans eller mörkare så kommer inte den synas. Du måste vara ljusare. Men om man tar den här Fresh Pink då. Där är den. Den är liksom... Den typ försvinner och blir patchy på mig. Och det kan nog ha att göra med att jag hade andra produkter under. Men jag tror att den är väldigt svår att jobba med andra produkter. Så jag tror att
Ska du använda den så får du ha någonting väldigt, väldigt minimalt under. Och sen då ögonen. Jag gillar crayonsen, men jag ser också att det är den typen av produkt som inte torkar ner och därför creasar. Så jag vet inte hur långvariga de är. Man kanske ska använda dem på ett annat sätt. Man kanske ska använda dem som en bas under, blanda ut den, dra på ganska mycket skugga på för att liksom verkligen låsa in den så att det håller. Men själv, alltså att använda dem bara själva, det tror jag inte på. Framförallt inte om det är oljelock. Men jag gillar idén av dem. Men jag tror att en sån produkt måste torka ner för att den ska funka. Och det gör inte den här. Jag känner liksom mitt lock att det är väldigt, väldigt fett just nu, eller man ska säga. Ögonskuggorna från de här lösa glitterna från Gloss Gods är fantastiska. Men jag förväntade mig ingenting annat heller. De är alltid grymma i alla sina produkter. Mascaran var fin. Den ser fortfarande ut att hålla. Ganska bra. Min typ av mascara. Inte wowad, men jag tänker att om jag testar den lite till så kommer det säkert visa sig att jag tycker om den. Concealer från Fenty har lagt sig lite mina rynkor tyvärr. Ser lite torr ut. Inte en favorit. Läppprodukterna är jättefina, både vinylglossen. Jag ser väldigt fram emot att göra typ en höstlook med den här. Och testa att göra en svart läpplook med den här. De känns otroligt. Så här, vad heter det, att man kan få variation med dem. För drar du på lite som jag gjorde nu så får du bara en liten tint. Drar du på mer så kan du liksom få riktig täckning med de här. Så de var jättefina. Och läppglansen från LH är också jättefina. Nu skulle vi vilja testa bara den här. Ja, ta bort lite, vänta, ska jag hitta lite papper. Okej. Det här är då i färgen Melt. Alltså jag älskar den stora applikatorn på. Ja. Glans, men inte så mycket färg utan mest glitter. Jättefin. Var det någonting jag glömde där? Nej, det var allt. Kort och gott, det var inte jättemycket jag faktiskt tyckte om bland de här släppen. Jag gillade Hourglass, Skin Tinten och typ glitterna och mascaran. Det var typ det. Tack för att ni kollade. Kommentera om ni vill se en till sån här video.